Kom in den största dans, det står 1 and 2. Börjar på höger fot, höger fram, håll, sidan ihop, sidan håll, vänster fram, håll, vänster tals, håll, vänster sidan ihop, sidan håll. This is for all you sophisticated ladies out there. Höger håll, vänster håll, sidan ihop, sidan håll, fram håll, vänd håll, sidan ihop och börja